Hej, stängs här, kom till en ny video på min kanal. Det är dags för en ny shoppar med mig. Och just nu så står jag utanför Dollar Store. Det är på riktigt kolsvart ute, så att jag vet att bilden och liksom ljuset är inte alls det bästa, men jag kan tyvärr inte göra någonting åt saken. Men i alla fall, i dagens video ska jag shoppa endast guldiga saker. Och jag kollade igenom min garderob efter liksom så här, jag bara, jag måste hitta någonting som är guldigt. För att ni vet att jag måste liksom matcha min outfit med liksom det jag shoppar helt enkelt. Och jag hittade ingenting som är guldigt och bara, jaha, okej. Men då kom mamma till The Rescue liksom och hittade den här tröjan som hon har. Som är liksom en tröja med liksom massa guldslingor typ. Jag vet inte vad hon ska förklara, men i alla fall, det är i alla fall så guldigt som det bara går. Alltså jag har inget annat som är guldigt hemma, så tack mamma. Men utöver det så har jag också ett guldhalsband, liksom en stor kedja för att visa att det är guld vi ska shoppa i. Massa ringar, örhängen och också en sån här liten klippgrej här, sån här fake grej som jag gillar på mig. Så att jag har verkligen försökt maxa guld så mycket jag kan helt enkelt, så jag hoppas att det blir bra. För att jag hoppas ni förstår nu att jag ska handla i endast guldiga saker. Och innan jag går in och shoppar så vill jag också bara säga, glöm inte att prenumerera på kanalen. Vi är så nära 9000 och också så nära 10000, alltså det är helt galet. Så att glöm inte att prenumerera på kanalen, för att alltså det kommer bli så roligt när vi når så mycket privat. Och jag tänker, jag har mycket planer på vad vi ska göra när vi kommer upp i dessa summor helt enkelt. Alltså, jag kan verkligen inte vänta. Så glöm inte prenumerera om du inte har gjort det. Och tumma upp. Och glöm heller inte att skriva vilken färg eller vilka färger du vill shoppa i nästa shoppingvideo. Men i alla fall, nog tjatat. Nu tycker vi gå in och shoppar endast guldiga saker inne på Dollar Store. Direkt när man kommer in i butiken så ser man liksom lite julsaker och sånt. Och jag ser direkt det här. Det är liksom 50% på alla julsaker. Vilket gör mig extra taggad. Ni kanske får den här. Ni kommer nog få den här videon kanske innan jul. Men i alla fall, 50% på alla julsaker. Och jag ser att de har guldcellofan. Så det här måste jag definitivt ha. Och på 50% också. Vid lite skönhetsgrejer på skönhetsavdelningen då såklart. Så har de både lite olika sätt. Alltså de har liksom de perfekta julsätt. Såklart, dessa är inte på 50% rabatt då. Men det är lite så här, om en söta sätt. Och jag hittade faktiskt ett sätt som är guld. Både själva packningen är guld. Själva den här, alltså det är ändå den här showerlinen är lite guldig. Och locket och sånt är guld. Så jag tycker definitivt den här räknas 150 kronor. Och det är liksom body lotion och lite shower gel och sådana saker. Perfekt. Jag tror vissa grejer kommer vara lite så här svåra att typ bedöma. För till exempel den här. Alltså det är ju guld. Alltså grejen är att regeln är att du måste ha minst 50% som är guld. Och som ni ser så är liksom själva bara förpackningen. Eller själva liksom hållaren är ju guld. Men själva produkterna är ju inte guld. Så jag tycker faktiskt inte att den här räknas. För att den är inte 50% guld. Och sen det här är ju liksom mer svart. Så det är liksom lite svårt att så avgöra liksom vad som är guld och inte. Men jag tänker så här, på inredning och sånt kommer det vara enklare. Liksom att typ så här, hitta så här, någon guldkorg. Eller typ hitta så här. Om man på julgrejer och sånt, titta guldgrejer. Men vi kollar igenom lite skönhetsgrejer liksom, och ser om det finns någonting som är guld. Nu blir det lite parfym och sånt. Och för det första så ser det ju lite kaosat ut. Men om vi struntar i det. Så för det första så, det här kollar jag faktiskt på i den här, min röda shoppingvideo. Och den här köpte jag faktiskt i min röda shoppingvideo. Jag tycker verkligen om det faktiskt. Men om jag kollar lite guldgrejer och sånt då. Så finns det faktiskt två stycken parfymer som är guld. Både den här. Och sen finns det också en till då. Som ser ut så här. Och sen ännu en som dock är öppnad och inte finns någon parfym i. Men en till fackning som, det borde ju finnas någon till. Men alla de som står där, det är liksom för män. Så jag tänker vi struntar i det, men jag hittar faktiskt den här istället. Ska vi ta den här då. Det här, och det här är då liksom för tjejer, för kvinnor måste jag säga. Och det är liksom ett litet set med en parfym och, ja, ett litet set i alla fall. 150 kronor. Sen så finns det ju också den här som är liksom, jag vet faktiskt inte riktigt vad det är, men i alla fall, det är liksom också i samma serie då som den här. Men jag tycker att den här är inte tillräckligt guld, för att liksom, det är bara locket som är guld. Medan den här är liksom, jag känner ändå så att, jag vet inte vad tycker ni, men jag tycker ändå så att den här räknas ändå som guld. Ja, det tycker jag faktiskt. Jag tänker det är dags att gå igenom hela den här sidan. Och det första jag hittade, liksom här vid kanten, så ser jag det här. Och de här tycker jag, alltså så här har jag faktiskt velat ha, dock. Så är det liksom, om ni jämför de här två, så ser ni liksom att det här är liksom mer guldpärlor. Både att själva liksom spännet är guld, samt att liksom själva pärlorna är guld också. Om man till exempel jämför med den här, så ser ni skillnaden. Så jag tänker vi ta den här, som är då liksom mest guld utav dem. Och jag vet faktiskt dock inte vad det kostar, men det sista på typ så här 10 kronor typ. Eller kanske 20, jag vet inte, i alla fall. Jag tänker att de blir perfekta, superfina verkligen. Hade dock velat ha de här också, men jag tänker så att de är nog mer liksom pärliga, liksom mer så här vita och sånt. Det här såg jag också. Oj,
vi tappar ett par. Men i alla fall, för guld. Liksom, de är stjärnor och så är det som hårband eller typ. Man kan ju ha dem som armband också, det är sån här. Inte scrunchies utan sån här, jag kommer inte ihåg vad det heter. Men två stycken sådana för 10 kronor och som är ju guld, så det blir perfekt. Jag måste också bara ta och poängtera att vad fina scrunchies de har fått in. Till exempel, jag tror faktiskt jag, den här har jag hemma tror jag. Sen här är också liknande, fast jag köpte den på Ullared. Den här var också fin. Alltså var det mycket finare typ med de här, den här också liksom. Typ en sån här. Och jag tycker sådana är så snygga. Fast man, och så finns olika sätt också. Och det här är typ läder. Eller alltså inte riktigt läder då såklart, men så här. Vad, de har fått in massvis med nya fina. Den här var också jättefin. Här var massa fluffiga. Wow. Tyvärr ingen som är i guld, men många andra. Enda som man ska shoppa för finns ju snart inte. Det som verkligen är liksom helt och hållet guld, det är ju smycken. Och jag tänker, alltså vissa är liksom dock lite svåra för att det är så här. Typ de här är liksom mer glitter, så jag skulle inte kanske riktigt säga att de är till den här guldshoppen-videon, utan mer så här. Kanske man ska shoppa typ glitter och sånt. De har mycket som är i silver ser jag dock, alltså mycket guld är liksom utplockat. Men jag tänker hitta några grejer i fall som är guld. Det här får fan liksom lite mycket glitter. Det här är blandat med guld och silver. Jäklar, men jag tänker så här, oj. Det jag i alla fall hittade som är liksom helt guld, det är de här som kostar 20 kronor. Och det är liksom ett par öringar som jag ändå tycker är väldigt fina. Men liksom lite så här textur och jag gillar liksom själva den här formen. Så jag tänker att de kör vi på. 20 kronor, alltså ändå bra pris måste jag säga. Oj, här var ett halsband med ett A. Men sen hittade jag också det här och det är liksom då halsband. Det liksom ligger lite olika här, det fanns en som är i A. Flera stycken som är i M och flera stycken som är i K. Och jag har faktiskt en kompis som börjar på M. Så jag tänker att jag köper och så är det liksom lite sten, en grön sten och ett guldhalsband. Det kostar 10 kronor, det var faktiskt ändå bra pris. Och så är det liksom ett vanligt stilrent M. Tänk att den kan vara fin. Nu har vi kommit till inredning och detta är en av grejerna som är så här, när jag tänkte på guldshopping så var det faktiskt detta typ det första jag tänkte på. För jag har sett detta i en av mina tidigare dollarstore liksom vloggar och bara wow, jag måste gå tillbaka och göra en guldshopping för att det här måste jag ha. Och det här. De har nämligen som guld, liksom, hur heter det? Guldtallrikar. Alltså detta är ju då papper, men det är liksom helt guld, det är liksom chrome och alltså allting man verkligen vill ha. Men det är så måste jag ta en som liten och sen en så här stora tallrikar. Och det är 8 stycken och 8 stycken i vardera. Ska man ha en så här snygg så här gulduppsättning med så här guldtallrikar, guldbestick och sånt som är hemma. Alltså det här kommer bli perfekt. De har faktiskt också som liksom, roséguld. Jag tänker så här, det här är inte riktigt guld. Så jag struntar inte detta för liksom, jag tänker så här, jag tänker guld och tänker liksom sån här guld. Men jag ska göra roséguld, alltså sån på min video framöver. Kommentera det, men jag tänker dra på mig bara till vanlig guld. Men i alla fall, två sådana tallrikar. Jag vet dock att det fanns så här skålar tidigare, alltså guldskålar. Jag har inte hittat det ännu, men jag ska försöka kolla om jag ser liksom, alltså det är sån här. Sån här skålar. För det är det jag sett tidigare på Dollarstore, men jag hittar inte dem ännu. Jag ska kolla om de har det faktiskt. Men jag har hela uppsättningen liksom, men jag tänker att jag ska kolla lite. Kanske om du har några så här muggar och sånt också, eller bestick. Jag vill gärna ha hela sättet liksom. Nu har kommit liksom lite köksgrejer och sånt. Och som ni ser så finns det massvis med såna här lappar med 50% rea på alla julgrejer. Och då hittar jag faktiskt det här som är servettringar, som jag tycker var jättefina. Som är med så här julgranar och som är i guld. Så tänker jag ta 6 stycken sådana här, för jag tänker så här, alltså jag kommer ju använda de här på julafton liksom. Och duka på bordet till liksom min familj och sådär. Så jag tänker att då kör vi 6 stycken så att alla kan, så alla får dem. Så vi tar 4 och de här kostar 20 kronor i vanliga fall. Men sen är det 50% så nu kostar de bara 10 kronor styck. Så vi ser, nu finns det typ bara silver kvar för att jag plockade ut typ alla guld. Så vi ser, en till guld. Så. Och alla är med julgranar. Gud så fint, då sätter man så här servetterna här i och så håller de på plats. Och med bestick och sånt. Hörrni, jag hittade guldheaven på riktigt. Jag hittade så mycket olika liksom, köksgrejer som är i guld. Och det kommer att se så aesthetic pleasing ut liksom, i den öppna lådan. Och allting är i guld. Så vi borde ta en sån här pasta. Liksom för pasta, så man liksom kan ha den. Älskar pasta, så den blir perfekt. 30 kronor. Sen en sån här äggvisp, alltså en vanlig visp helt enkelt. Och det var så snyggt när de hade liksom, detaljerna så här. Jag vet inte, jag gillar verkligen bara den här. Så den kör vi på. Och det fanns även en sån här fast... Nej, det fanns inte alls en sån i silver. Fast det fanns liksom en med marmor. Den här har varit riktigt cool faktiskt. Men okej, vi tar i alla fall den. Sen så finns det också en
Det här är liksom ingen vanlig sån här hyvel, man ska, alltså inte osthyvel, men sån här. Detta är helt enkelt liksom för att man ska skala som grönsaker, så vegetable, ja. Så vi kör på den i fall, så man kan skala typ, jag vet inte, jag tänkte säga gurka, men typ så här morötter och såna saker liksom. Och sen där var den. Sen tänker jag också att vi tar en sån här liksom potatisskalare, för det här behövs ju alltid. Och en är guld. Vi har bara silver hemma, så att man får ju liksom växla upp saker och ting och liksom få lite finare där. Och sen det sista jag hittar är det här. Och det här är en soppsked helt enkelt. Så man kan röra om i soppan, liksom hälla upp och så här portioner. Så kör den, alltså kolla så guldig korgen ser ut. Alltså det ser så helt galet, alltså wow. Men det är i alla fall alla då. Och kolla fast det med mer den här marmorserien. Wow. Och fast en annan soppsev. Och oh my god, det var en sån här. Jag visste inte att de hade detta på Dollar Store. Det är liksom en avokado som liksom helt enkelt, det är liksom olika steg för att liksom få den perfekta avokado. Man har liksom en steg för att ta bort, använder den här, för att ta bort själva kärnan. Och sen så använder man den här för att öppna själva avokadon då. Och sen den för att få så här perfekta bitar liksom. Wow. Jag har en annan, jag visste inte att de hade detta på Dollar Store. Oj oj oj. Ja, där var ju den igen. Men jag tror inte de har något mer guld här. Jag känner att liksom köksavdelningen are killing it med guldsaker. De har flera stycken saker här på baksidan, liksom på andra. Hela den här liksom, den här lilla ön här var ju perfekt för att hitta guldsaker. Sen hittade jag också det här som är liksom en hyvel, vad säger man? Och jag kommer inte ihåg ordet nu bara för det. Men det är liksom en sån som typ perfekt för att liksom skala så här parmesanost och sånt. Liksom för att få så här perfekta bitar typ. Och man har på typ carbonara och sådana saker. Alltså ni hör ju liksom vilken kock jag låter. Alltså. Och sen också perfekt nu till vintern liksom. Nej men glasskopa. En fin guld. Tänk liksom sätta fram den här sen på sommaren typ. Eller så här. När man söker glass så har man en fin i guld. Alltså what? Det ser så lyxigt ut. Det ser ut som att så här helt rich alltså. Men jag kommer bli poor efter den här videon. Nej men alltså, gud, det här skulle bli riktigt kul att använda sen. Och sen fanns det mer den här serien som är liksom typ lite marmoraktig. Men den är liksom i silver. Så den kan jag tyvärr inte köpa. Men de hade mycket i liksom guldserien och i marmorserien. Här fanns ingenting mer som är guld tror jag inte. Men jag vill bara ta och visa detta för att det var, oj vad är det här? Nej men what? Oh my god, okej i alla fall. Jo, jag tänkte bara ta och visa er. Här fanns såna här shower caps. Jo, det här tänkte jag visa er. Jag tror jag visade detta i den tidigare videon också. För jag bara såhär, wow, okej, lite kaos här. För jag bara, wow, det är liksom en kavel. Ja, kavel, vi vill säga alltid, allting är en hyvel tydligen då. En kavel. Och så liksom man typ kablar ut pepparkakstegen så får man liksom, eller vad man kablar ut liksom, så får man mönster. Alltså det här är så sjukt. Jag tror de hade kanske ett annat mönster också på den andra Dollar Store, om inte jag minns fel. Kanske, men riktigt coolt i alla fall. Och sen fanns det så fina pastell. Alltså det här har varit perfekt när jag gjorde min pastellshoppingvideo. Och sen finns det mini-muffins. Eller sådär, du vet, sådär sockerkaka-form typ ish. Mer den här liksom marmorserien. Oj, oh my god, den här glasskopan. What? Som är liksom en glassstrut. Men jag tror tyvärr inte att det finns någonting mer här som är i guld. Den här, fast inte trasig, köpte jag i min röda shoppingvideo. Riktigt tjusig. Så den kan jag ta och rekommendera om ni vill ha en liksom fin julmugg. Lite mer somrigt, perfekt för glasskopa tror jag. Man ska så här. Ja. Men ingenting mer som är i guld tyvärr. Och wow, här finns, nej vänta, det här, den här har jag tagit. Tyvärr. Men här finns ännu mer den här andra, liksom marmor och silverserien. Men den här har jag tagit. Det kanske hängde fel där borta, för det fanns bara en som var i den här där borta. Men här fanns i alla fall fler serien sådana. Det är två olika. Så det finns både en som är, jag vet faktiskt inte riktigt vad skillnaden är, men två så olika i alla fall finns det. Kommer ni ihåg när jag gjorde min pastellshoppingvideo? Och då köpte jag faktiskt en sån här, jag köpte den här färgen. Och grejen var att jag älskar den här, för det var liksom så här, man kunde knäppa upp den så här. Och sen kunde man liksom, okej den här funkar inte riktigt med den här, men vänta. Jo så. Så man liksom trycker på den här och så ska liksom locket så här dra upp så. Och jag bara wow, den är jättefin. Och så visste jag faktiskt inte i videon att själva den här lilla grejen här under är liksom ett litet fack. Vilket är liksom perfekt för om man typ vill kanske lägga, jag vet inte, vad som helst, liksom något litet liksom. Den här gick faktiskt sönder efter typ två användningar. Alltså själva liksom den här och själva liksom, så det är liksom satt helt löst. Så att det här är faktiskt inte bästa kvalitetsgrejerna tyvärr som jag köpt på Dollar Store. Så om ni ser den här, jag kan tyvärr inte rekommendera den. Jag tyckte dock om den väldigt mycket. För att den var liksom jättefin och liksom den var så här. Jag ville inte att den skulle sönder, jag försökte laga den men tyvärr det var för sent att rädda den. Men ja,
Det var lite synd faktiskt, för jag behövde en vattenflaska. Men jag köpte faktiskt en liknande då på Rusta. I min såhär, köper allt på fel sida. Eller på fel hylla. Och den funkar jättebra. Så att det var en bättre kvalitet på den tycker jag. Så att jag skulle rekommendera att köpa den för 50 kronor på Rusta istället för den här. Det här är så cool tycker jag. Det här är liksom en diskokula helt enkelt. Det brukar finnas den här i guld också, om jag inte missminner mig. Såklart så finns ju inte det idag. Jag fick ju kolla liksom överallt och försökte bara säga, oh my god, jag måste hitta det. Men det finns inte. Det är liksom lite typ, fast det är mer gultaktigt kanske. Men i alla fall, så jag struntar i den. Men jag hittade det här. De hade flera stycken olika, eller alltså det är ju samma glas med massa olika förpackningar helt enkelt. Och det står alltså då, om det hade något rätt håll förresten, det var inget. Det står alltså då, liksom det är olika glas. Och så är det liksom guld och massa fint. I'm hot, take shot, drink up, party on. 60 kronor, det står 60 kronor på den där borta. Och här. Så den får vi köra på. Jättesnygg. Som perfekta glas. Nu har vi kommit till julgrejerna. Och det första jag såg på liksom typ 20 års avstånd, men alltså på jättelångt avstånd, var det här. Och liksom en sån härlig guldkrans. Vi har faktiskt den här hemma som vi köpte liksom förra året, som är jättefin. Nu är den här dock lite så man kan bara så. Som är jättefin. Men jag tänker, då köper vi på den här, så har vi liksom två stycken. Jag tror den kostar typ, oj nu är det faktiskt på rea också, så jag vet faktiskt inte exakt vad den kostar. Men detta är ju no budget egentligen. Då spelar ingen roll, men jag tänker att det kanske är roligt att veta. 30 kronor och sen 15 kronor kostar den här, för det är på rea. Och herregud, 15 kronor för den här. Det var det sjukaste. Men jag ser så mycket olika grejer som är just i guld. Både sån här glittertofs. Varför inte? 10 kronor nu, för allting är ju på 50% rabatt. Så att det blir liksom det här, det blir mer liksom, lite bättre som i ekonomi känner jag, när allting är liksom på 50% rabatt. Okej, okay, jag ser i alla fall massvis med olika julgranskulor som är i guld. Både de här som är liksom med, jag kan ta den här, här så fint, som är liksom med stjärnor på, och så är liksom guldstjärnor på guldkulor. Perfekt. 20 kronor och nu då 10. Kan vi liksom bara take a moment och bara se hur snygga det är, så här, alla är liksom, eller nej, inte alla är inte riktigt helt olika, men det är som, ja, riktigt fin i alla fall, wow. Sen så finns det också sån här som är liksom i typ mocka, tjusiga, de här också är fina, och jag älskade dessa på riktigt. Jag tänker ändå såhär, det är ju guld på de här också, det här, det finns, jag tycker ändå såhär, ja, alltså den får räknas, för den vill jag bara verkligen ha. Så den kör jag på. Sen så ser jag också att det fanns de här. Det här kommer jag dock inte ta. Jag vill bara ta och visa er, för att de här var så extremt fina. Jag funderar på om det är i glas eller inte, för att de kostade 90 kronor. Men de var så fina verkligen. Kommer typ om lite här cirkus typ. Det här var tyvärr inte 50%. Och det här var lite motsatt, så visar jag den här istället. Det här var inte 50%, så jag struntade i den. Men jag hittade det här. Som sätter liksom på toppspira. Som man sätter längst upp på julgranen. Istället för liksom julgranskula kan man ha en sån här istället. Och den är ju guld. Så att why not? Kostar 5 kronor nu. Helt galet. Sen fanns det också sån här bredvid. Fast de här är dock inte tillräckligt guldiga tycker jag. Oh my god. De här. Sån här tycker jag liksom får ta. De här är ju 50% plus att det är guld på själva den här röda. Så de. Det här förstår jag inte riktigt. För att det står ju till 50% rabatt. Men de här kostar 10 kronor. Betyder det att de kostar 5 kronor nu? För det känns ju liksom alldeles för bra pris. Kan det, alltså kan de ens kosta så, alltså så lite? Det känns väldigt konstigt. De här var lite smutsiga. Jag ska kolla om det finns sådana någon annanstans i butiken. Där finns det som lite mer fräscha kanske. Så här. Det här är guld, så man kan liksom dekorera bordet. Så liksom lägger ut en typ så här lång, som typ remsa utav såna här guldkulor. Och som de sitter ihop då, så det är ju inte liksom lösa, utan det är ju som ett snöre typ. Så de, jag ser faktiskt mer som är guld här på andra sidan. Sen så hittar jag även det här som är liksom en ljuslykta. 10 kronor och sen 50% rabatt. Jag tror inte det kan bli bättre. Den här såg helt flawless och fab ut. Så den kör jag på, som är guld. Gud så söt, kan man hänga upp den. Och så sätter man liksom ett litet ljus i. Det fanns också massor som andra, alltså grejer som då inte är i guld. Men jag tänker bara ta och visa er, för att alltså jag älskar ju den här, är så fint. Kolla, det är som en julgran. Ser ni som en burk med rosett på. Den här fina burken med tomtar. En stor sån här med julgran på. Liksom sån här, alltså jag ska visa er, det finns så mycket olika
Varning, julstök pågår. Ska kolla om det finns någonting mer som är... Jo, här fanns massa guld. Det här är sån här som man sätter liksom typ på som ljus längst ner. Bara för att de ska få det som en guldring typ ish. Så de 10 kronor, det fanns även såna fast i typ plåt istället. Som sätter så här liksom. Men jag tänker att det räcker med de här. Så 5 kronor för dem. Och sen måste jag också bara ta vis detta. Det här är dock inte guld, men det var så fint. Det är som flera olika ljus de har. Och då alltså, kolla. Det finns två små grisar på. Det finns med pepparkakor. Och sen finns det med candy canes och julgranar. Obsessed. Och jag älskar det här locket. Den här saken är dock locket nu, men jag älskar det liksom trälocket på. Så fint. Ja, här är en med lock på. Älskar. Och det här köpte jag faktiskt i... Ni kommer inte ihåg, köpte det här min röda shoppen med det. Osäker. Men i alla fall, så här, ljus. Men ingenting mer som är i guld i alla fall. De här visade jag er i min röda shopping-video. Alltså jag vet att den videon blev 50 minuter, men alltså det var så mycket, för det var en annan dollarstore och det var så mycket nytt liksom. Men det finns i alla fall liksom Marvel, så här, Spider-Man, det finns också liksom Musso och hans hela familjen liksom, hela tjocka släkten liksom. Och där är samma, och sen så finns också i Frost med Elsa och Anna. Alltså jag är obsessed, och Olaf såklart, man får inte glömma honom. Obsessed, älskar ju så här. Ja, men Disney och så här Marvel och allt sånt. Och bara förpackningen är ju så här, jag vill ha. Nej, men riktigt. Så kolla om det finns någonting mer. Wow, kolla den här. Jag antar det här som lyser upp. Ja. Jättefint. Vad kostar den sån här? Oj. Den saknar ju sen. Oj, kolla den här. Också jättefin. Ja, det finns ju liksom en vanlig förpackning såklart. Så här då. Vad kostar den resten? Här fanns en annan. Det här måste jag veta vad det kostar på riktigt, för det här var så fint. 150 kronor. Det var tyvärr dock inte guld, men jag bara kände så att jag måste veta vad det kostar. Här var verkligen så här Winter Wonderland. Alltså jag älskar verkligen detta. Men det är en unicorn, jag orkar inte. Wow, wow, wow. Det här kostar alltså då 290 menar jag. Och sen nu 50% rabatt. Alltså egentligen är det typ smart att egentligen köpa så här julpynt och sånt typ nu, egentligen för nästa år. När det är sån här bra rea liksom. Jag hittade faktiskt det här som är liksom en stor julgran. Alltså det här kommer ju ta upp hela korgen på typ en sekund. Men jag känner att den kommer faktiskt inte att användas. Så jag känner att vi struntar i den. Men jag hittade dock det här. Det fanns både liksom, om jag, liksom massa fina kransar. Liksom mer kanske typ naturliga kransar än liksom den här stora guldkransen som är verkligen fake. De här är ju också fake, men de ser ju liksom mer verklighetstrogna ut. Så det finns det med så här. Jag har sprayat i typ såhär fake snö typ. Men i alla fall det här som är julgranspynt. Eller heter det i vanligt pynt helt enkelt. Så är det guld. Det fanns också i silver. Oh my god, det finns en sån liten krans. What? Men i alla fall, jag tänker köra på den här. 10 kronor nu då. Det är ändå fina. Kan man ha typ såhär fönsterbrädet eller någonting. De har så mycket fina såhär liksom julkulor. Vi har typ en sån här hemma. Fast ifrån Flying Tiger som jag köpte något annat år. Jättefina. Och jag visar ju faktiskt många av dessa på den andra dollarstoren. Men jag tror att de har ännu fler här. Alltså vad är det där? De har massvis med olika fall. Jag ska försöka kolla om jag hittar någon som är i guld. De har ju som vissa grejer som är liksom i silver och liksom sådana saker. Men jag tänker att det här är ju ändå guld. Så jag tänker att vi kör på den kanske. Det är liksom en tv och så står det Merry Christmas. Den kostar 20 kronor och nu då 10 kronor. Med tanke på att alla julgrejer fortfarande är på 50% rabatt. Det här är inte riktigt guld. Guld tycker inte jag. Här fler stycken sån här. Men inte riktigt om jag tolkar detta som guld. Men dock det här. Julkulor. Och så här bjällror. De här var faktiskt jättefina. Två stycken. Får man hänga dem typ i granen. Så det kör vi på. Samt att jag tycker även att vi kör på det här. Jag vet dock inte om detta ska ens hänga här. Men gelanger med bjällror. Det här var fint. Det kör vi på. Också guld då. Jag höll ju helt på att missa det här. Och det är också julkula. Så jag helt enkelt hänger upp de här två stycken fjädrar. De är ju guld. Jag höll helt på att missa det. Så de kör på. Och alltså korgen börjar se riktigt guldig och härligt. Alltså ser ni, det här är ju helt galet. Den är snart fylld med bara guldsaker. Det trodde jag inte ens skulle typ vara möjligt.
då var det mycket fler färger på såna här paket än på den andra dollarstoren. Till exempel de har den här som är liksom silver och så är det liksom vitt och silverband. Så fint, alltså jag älskar det här. De här köpte jag faktiskt i min förra video. Jag köpte både en sån här stor och en, nej jag köpte en sån här och en ännu större tror jag. Det var, ja jag tror det var det. Men det fanns också sån här med blått och så är det guld på. Det finns också en som är liksom i liksom rosé typ. Och den här saknar till och med rosett. Men en sån här också så fin. Men jag hittade faktiskt en som är i hel guld. Det fanns både en som är liksom lite större i guld och en lite mindre. Och den här kostar 70 kronor och sen då 50% rabatt. Sen den här blir perfekt så har jag liksom den tillsammans med den här röda och guldiga som jag har hemma. Så en sån kör jag på. Vi har rört oss ifrån julgrejerna och det är dags för lite mer inredningsgrejer. Och jag hittar faktiskt det här. 30 kronor. Gud, jag tänker fortfarande liksom att jag ska säga allting så att ja, men det kostar 30 kronor men nu kostar den bara det här. Men nu har vi rört ifrån julgrejerna och nu är det originalpris på allting. Men i alla fall en som en ljushållare. Jag hittade även det här och det här var faktiskt inte exakt. Jag tror man typ sätter det här liksom i typ en kruka. Jag undrar. Ja, det är faktiskt separat. Jag tänkte att det var liksom guld och silver tillsammans. Men det fanns faktiskt separata med guld. Så tänkte jag köra en sån här och den här kostar då 10 kronor. Och nu då 5. Perfekt, vilket kap. Men jag hittade även det här. Både sån här liksom giranger, eller liksom med bjällror som jag hittade förut. Men jag hittade även det här. Som är liksom kul. Och jag tänker att man kan sätta det här typ i liksom växter och sånt, liksom i krukan typ. Så jag tänker, det här är fint. 5 kronor nu. Perfekt. Så det kör vi också på. Oh my god, det här måste typ vara nytt hos Dollar Store. Det här vet jag kollade på typ rätt mycket ändå ett tag. Liksom när de typ, om man säger de hade sten och så här fick de hitta så här fina typ, fick de folk hitta så här fina kristaller och typ sådana saker. Det finns liksom sådana typ, dock är ju inte riktiga kristaller tror jag inte, men det är så här, typ den känslan som man så här gräva fram typ och så här, liksom putsa och ska få det fint och ska man så här, liksom gräva fram det typ ur, jag vet inte, kanske någon lera kanske, jag vet inte exakt, men jag visste faktiskt inte att de hade detta. Det här är faktiskt jätteroligt ändå. Så får man liksom, ska se om jag kan öppna den här. Så se. Ja, så man liksom gräva fram det ur den här. Så här liksom, typ som sten. Så får man liksom en sån här stor platta och sen liksom en borste och liksom en typ någonting man kan liksom hacka med helt enkelt. Ändå rolig julklapp. Nu har vi kommit till kattavdelningen och för jag som vet så har jag katter. Och jag har faktiskt snackat om dessa liksom när jag gjorde typ min svarta shoppingvideo och lite sådana saker. Att det här kommer jag inte köpa när jag köpte svart utan liksom jag väntar när jag köper guld. Tror jag sa då. Låt säga, jag kommer inte exakt ihåg men ja. Och nu håller jag faktiskt på att glömma att köpa detta när jag nu ska göra den här guldshoppingvideon. Men det är för, så 6 stycken för 50 kronor och detta är alltså då kattmat. Sen kan vi köra på 6 stycken då. Och jag tänker att vi kör lite lax för att mina katter älskar laxsmak. Jag tänker att vi kör nog 3 sådana och sen kör vi 3 stycken utav liksom lite blandat. Så att de får liksom någon smak som jag redan vet att faktiskt de tycker om. Och sen tänker vi köra nog typ, här fanns någon med kalv. Jag tänker att vi kan köra det. Lamm och, vad ska vi köra mer? Oxe eller kyckling. Vi kör kyckling tror jag. Det blir perfekt. Och så 3 till korgen. Tänker själv, oj. Hoppas inte någonting sönder här, herregud. Men, så de kör vi på. Alltså korgen är på riktigt typ helt full nu. Så var det. Så jag kollar om det finns någonting, något mer här på kattavdelningen som faktiskt är guld. Lite osäker, jag tror typ inte det kommer vara det. Men varför inte, vi kollar. Till min förvåning så hittar jag faktiskt lite grejer. Både den här som är en liksom typ, jag vet inte, jag tror den här låter. Ja. För 20 kronor. Den var jättesöt, en kattleksak. Så den kör jag på. Samt att jag ser den här som är guld. Och det finns massa här uppe. Och liksom bjällra här i. Så jag tänker vi köra på den här. Och den här är ju typ, alltså mer guld kan det typ inte ens bli. Så den kör vi på. Och sen tror jag faktiskt inte det finns någonting mer i guld. Det finns lite annat sådana här typ chrome-aktigt. Och liksom så här, lite guld på den här. Men inte riktigt så här guld. Guld helt enkelt. Och så här älskar mina katter, alltså älskar, helt obsess med de här. Men tror inte, nej, ingenting mer på katta och grejerna. Men, alltså typ kolla här. Men ändå lite, ändå nöjd faktiskt. Så kan mina katter få lite julgrejer, det är perfekt. Lite inslagsgrejer och sånt, jag tror faktiskt fortfarande det är att sån här grejer också räknas som julgrejer då, eller?
osäker, men i alla fall. Jag hittade både de här som är liksom guld, älskar såna här. Och det är två olika storlekar, två stycken som är lite större och två lite mindre. Så man sätter liksom på paketen. Alltså jag älskar såna här, jag tycker det är så fint nämligen. Sen så hittade jag även det här som jag typ är obsessed. Men jag hittade faktiskt den här när jag gjorde min röda shoppingvideo. Och då visade jag liksom båda att det fanns de som är blåa med snöar på. Sen finns det såna här liksom vita med stjärnor. Och de här som är liksom typ lite beige-aktiga ish med guld. Och så är det liksom massor av olika grejer. Typ om en paket, renar, julgranar, allting. You name it. Så de kör vi också på. Alltså paketen kommer att se så snygga ut efter allt detta. Åh, här höll jag på att missa. Ja, nej, det var en utav de snörna som var guldiga. Så den struntar vi i. Men jag ser lite mer guld faktiskt här. Och det här, och lite grejer till nyår. Av allt detta så ser jag faktiskt ett inslagssnöre som faktiskt är guld. Så det är liksom ödet, vi måste köra på den. Så jag får se här dock. Tycker jag att de här är guld? Ja. Ja, det tycker jag. De får vi köra på. De är jättefina. 20 kronor. Och nu är det 10 tror jag. Men de har fått in lite nyårsgrejer i alla fall. Så finns det både sån här partygirlang som liksom är stjärnor. Så tänkte vi, det här kan vara fint. Och sen också sån här fotodraperi. Wow, som är så här stjärnor också. Det får vi köra på. Det blir jättefint. Man får inte glömma det här. Det här liksom, det finns ju både liksom såna i silver, men det finns också guld. Så jag får köpa silver, men det finns guld. Nej, men och det är liksom såna liksom, vad heter det, smäller. Och så liksom kommer det, heter det, konfetti. Så de får vi köra på, det är liksom flera, hur många är det? Typ 30 stycken kanske. Jättemånga i alla fall. Så den får vi köra på perfekt liksom till nyår och allting. Hittar också det här som är då på nyårsavdelningen. Happy New Year, och så är det som glasögon med, som är helt guldglittriga. Det finns också som är i silver, men jag tänker att vi kör dem som är i guld såklart. Obviously när det är en guldshoppingvideo. Sen finns också det här, alltså herregud, men i alla fall. Det här. Vad tycker ni om en sån här? Här ser jag massvis med grejer som är guld. Det finns både liksom fyra stycken partyhattar. Det finns lite andra grejer, sån här. Och massvis med grejer. Men jag tänker det här är ändå bra. En bordstuk. Det här kan man ju liksom både ha på jul typ och sen på nyår då. Of course. Så tänker vi köra på, ja, vi lägger den där. En helt galet guldig bordstuk. Det finns liksom också en vanlig, en silvrig, men det finns också guld. Det finns lite olika konfettigrejer som står här för nyår och som är massa glitter. Men jag tänker vi kör nog på, även fast det finns den här roliga, jag tänker vi kör nog på guld. Jag tänker det kan man ändå ha på jul också. Så vi kör på den. Sen finns också det halsband. Det finns också ja, den här gilangen. Men jag tänker att jag tror att det blir bra det. Och det här, oh my god, det finns den här. Det är för foto. Det här är typ ändå roligt. Så man liksom tar roliga foton. Ja, men det här blir bra. Den får jag köra på. Jag är ju fortfarande obsessed med sån här. Alltså liksom presentrosetter, jag älskar dem. För det första, hur cool är inte den här? Jag har sett den här så många gånger. Sen tog de typ bort alla de här liksom presentpåsen de hade. Men nu har de fått tillbaka det. Och jag är så glad för det, för att de är så snygga. Men i alla fall, såna här rosetter. Perfekt. Men jag hittar även det här. Jag tänker så att det godis som jag tänker på som är guld, det är ju Twix. Eller i alla fall det jag tänker på. Så varför inte köra en med 10 gånger, vänta, är det 20 stycken sådana här, den sidan här? Herregud, okej. Vi kör i alla fall på den. Det här tog typ upp hela korgen med. Absolut. Sen så finns också liksom lite Snickers, Mars och lite såhär Toblerone och allt sånt gott. Men det är Twix, alltså den är så guldig också. Gud vad härligt. Men alltså den här korgen är typ helt full. Wow. Jag känner så att nu har vi gått igenom hela butiken och hittat liksom så mycket guldsaker. Och det här är helt enkelt liksom the final result helt enkelt av alla guldsaker jag hittat. Och det är så mycket grejer, det är liksom lite godis, mycket julsaker. Och älskar att det är liksom 50% rabatt också. Alltså det är så här verkligen to top it off, verkligen. Lite nyårsgrejer, liksom lite skönhetsgrejer, alltså. Ja, en hel del på blandade saker och lite kaffe och sånt. Så jag hoppas att jag får tillbaka i alla fall. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon och att det var roligt att se när jag hoppar endast guldiga saker. Och som sagt, korgen blev helt maxad. Och vilken sak hade ni bäst? Alltså om ni har fått välja en sak från hela här korgen, vilken sak kan ni ta då? Jag tror... Men
Men glöm inte att kommentera vilken butik och vad, liksom vilken färg jag ska koppa i nästa gång. Vi ska koppa kanske silver, vi ska koppa liksom, jag vet inte, vilken annan färg jag ska koppa. Kanske flera färger, vem vet. I alla fall, om den video, tumma upp, se på hörna, glöm inte att prenumerera, så är det klart. Sista video, hejdå!